Ja, Ante Björkeband med och träna lite här nu igen efter en lång skad från var. Hur känns det? Det känns jättebra. Nu var det ganska enkelt, varit lite passivsövningar och ja, lite springa med Fredrik och Kronosen här, men det känns jättekul och det kändes jättebra också. Så. Det var jätteskönt. Ja, du är helt fit for fight nu och kan gå in i träningen och sen. Ja, kanske inte helt hundra. Det känns som att det är lika bra att ta det lite lugnt nu första. Men sen räknar jag med, jag vet inte, man ska väl vara helt hundra när tävlingssäsongen drar igång. Och det är väl i mars med Svenska Cupen. Så fram till dess så får man väl känna av. Men som det känns nu så skulle jag nog kunna gå 100 nu. Men man får vara lite smart. Ja, hur har det känts att följa den här säsongen som blev från sidan? Ja, alltså det har ju varit jättekul såklart att det har gått så pass bra. Nej, men det har ju varit fantastiskt. De har ju krossat varandra. Det har aldrig varit riktigt spännande, jag vet inte. Man har varit på matchen och liksom stått leda med 3 mål i halvtid. Så det aldrig, på så vis har det inte varit så kul. Det har aldrig varit spännande. Men det har ju varit en sjuk prestation. Att gå helt ren och se också. Får vi se, kanske inte missar nästa år. Men jag tror att jag tycker det ser lite bra ut. Särskilt när vi kommer in i den här vinnartrenden. Om man ska se vad jag vunnit på. Så tror jag vi får ta med oss det nästa som. Ja, nu hann jag ändå göra 5 mål där på de första 2 matcherna. Är det lite surt att du inte fick utöka den målskörden under säsongen, eller? Jag har tänkt tanken några gånger. Nej, men det var ju jäkligt skoj. Det var en jättebra start. Vi hade ju bra flytt innan i Svenska Cupen också och träningsmatchen. Så det var ju även det. Många säger att det var dålig timing när det kom så pass olägligt. Men man får se det lite positivt också. Hade det gått jättedåligt så kanske man hade varit helt knäckt. Nu kämpar man tillbaka så man vet att ja, man kan spela på en högre nivå, så känner jag. Ja, hur känns det att få gå in i Superettan-spel i vår? Ja, det känns jättekul. Jag har ju bara spelat Division 1 hit. Så. Visst, man har kommit i kontakt i de här svenska cupmatcher och träningsmatcher och så, med bättre motstånd, som man vet väl ungefär. Men sätter vi ett helt år, liksom en hel säsong, så blir det ju, ja, det blir ju jättekul. Första gången spelar Superettan. Hur tror du det har påverkat dig då, som spelare och har varit borta så här många månader? Alltså, ja, nu känner man ju att man har ett enormt sug igen. Alltså, det kommer ju perioder när man tränar hela åren om och spelar matcher och tränar. Så det är klart man blir lite less till och från. Men nu har man ju fruktansvärt sug tillbaka till fotbollen. Och det är flera som har nu, bara efter 2 veckors ledet i och för sig, så har de hittat tillbaka. Men jag har ju kanske lite mer sug tillbaka, i och med att jag var borta 7 månader. Så nej, det känns jäkligt skoj. Ja, det ska bli kul att se dig på plan igen. Ja, kul. Tack. Tack.